38. Mänsklig fortsätter som det ser ut så här. Hur många punkter finns det i figur nummer 10? Ska vi se. Om ni ser tvåan kanske redan, ser ni där att det är 4, alltså 2 gånger 2, alltså 2 i kvadrat. Här är det 9, så 3 i kvadrat. Så 4 i kvadrat där. Så om vi tänker på prickarna i tionde figuren då, så har vi 10 upphöjt till 2. Adderar med. Titta här. Vi kan börja med den här. Den här triangeln har basen gånger höjden. Kan göra också så här, dividerar med 2. Men om man ser att vi har redan använt den här delen, så vi kan väl ta bort den. Så tar vi parentes där. Jag har använt en redan. Jag ska sudda bort. Och så 10 och sen 10. Så har jag 100. Plus har vi 5 gånger 9. Den här blir 5. Har jag 45 då. 5 gånger 9 är det 45. Så tionde platsen eller figuren har vi 145 prickar, stycken prickar. Okej. Okay. Resten av figuren med ett jämnt nummer alltid har ett udda antal punkter. Jo, det tar vi väl. Jag kan göra kanske först se då. Som vi har sett här nu. Och trycket i en term. En term är en upphöjt till 2, som vi har sett där. Addera med en multiplicera en minus 1 dividerat med 2. Om vi svarar man på den här frågan, så kan man testa allting. Alla jämntal. Så vi kan börja med 2 först. Så har vi 2 upphöjt till 2 är 4. Addera med 4 gånger 3. 4 gånger 3 är 12 plus 6 är 10. Är vi säkert? Nej. 2 gånger 2 är dividerat med 2. Då har vi plus 3. Nej, 2. Det här är 2 och sen det är 1. Ja, det är 1. Det ska vara 5. Och det var udda. Jämntal. När n är lika med 2. Vi ska ta n är lika med 4. Så 4 upphöjt till 2 adderar med 4 gånger 3. Dividerar med 2. Så vad fick vi? 16 plus 12. Dividerar med 6. Är 22. Nej, det här är inte udda. Så vi kan stanna där egentligen. Men om ni vill, ni är så noga med äran. Ja, vi kan väl titta en är lika med 6 först då. Så har vi 36 plus 6 gånger 5 dividerat med 2. 15. 36 plus 15 är 1. 61. 36 plus 15. Nej, 51. Ser du? Det är 51. Det är udda. Ska vi titta? 51. Ska vi titta när n är lika med 8? Så har vi 64 plus 8 multiplicerar med 7 dividerar med 2. Så den här blir 4. Så har vi 64 adderad med 4 gånger 28. Så har vi 12, 72. Ser du att det är inte det heller. Så det går inte. Så alla kanske. Testa. 4, 8, 12 kanske. Alla 4 tabellens då. 4ans tabell. Kanske får vi också jämna tal. Inte jämna punkter.